senaste 30 åren så har antalet vilda djur just här minskat med 2/3. Nu är det dags att samlas för vår planet. Man brukar räkna Medelhavet som det havsområde som har mest mikroplastföroreningar. Under galan En kväll för vår planet vill vi att just du ska vara med och agera. Vi får också njuta av grym livemusik av en mängd fantastiska artister. En kväll för vår planet, torsdag 8:00 på TV4 och TV4 Play.